Det är Bamse-Linda här och jag vill bara berätta om hur jag bröt benet och det var som hände är att jag var på badet i söndags och då var det så himla halt så jag halkade till lite och landade på foten. På benet eller foten vet inte hur jag förklarar. Och jag började gråta. Och sen skrek jag aj. Och i måndag var jag på sjukhuset i Danderyd. Och sen fick jag vara där ända till klockan någonting 24 på natten. Och det gör väldigt ont i benet. Det gör ont när man rör på benet. Om någon undrar hur länge jag ska ha gips på min benet så det är ena till 5 veckor. Så sa de till mig i söndag sa doktorn. Och då, alltså det känns ju bra att ha gips på brutna benet men det kan göra jätteont. Det kan man göra om man känner det för det. Jag kommer självklart att sakna Meda. Världens bästa Meda i Vallentuna. Där jag brukar vara med mina bästa vänner. Som betyder väldigt mycket för mig. Och jag betyder väldigt mycket för dem. Ursäkta att jag är lite rostig i halsen eftersom jag har sovit ganska dåligt på nätterna eftersom jag har väldigt ont i benen. Hoppas att fansen, eller alla mina fans och kanske några närstående ska förstå hur ont jag har i benet när jag ramlade. Jag vet inte om jag ska vara ärlig, om jag ska alltså liksom skriva nya låtar som är på gång eller om jag ska ta lite paus eftersom det är ont när jag är på benet och så. Jag förstår om ni längtar efter det jag släpper nya låtar på YouTube-kanalen och på Spotify och ny skiva och på en app som heter någonting som kallas för SoundCloud eller någonting. Jag kan knappt säga det var appen heter, men jag tror ni kommer förstå. Det är en liten paus om låtskrivning. Där får jag vlogga om hur jag bränt benet. Men tyvärr inte jag slapp åka med en ambulans till sjukhuset. Och det skulle vara jättejobbigt. Det gör ont. När jag spänner eller när jag rör på benet. Eller om jag försöker stå på benet ibland. Men när jag halkar till lite och är lite dålig banan och då är det inte så lätt för mig
att hålla bananen när man bryter benet. Och jag hoppas att ni förstår varför jag inte är ute så ofta just nu och tar fina bilder till min Instagram och Snapchat och TikTok och ja. Det är därför jag är mest hemma hos mig just nu. Och det gör väldigt ont fortfarande, men man får bita ihop helt enkelt. Och förresten, om alla undrar vad har jag gjort på halsen, till exempel det här, det ska jag också berätta. Jag har opererat mig när jag var alldeles nyfödd. Och då var det så att jag hade för mycket slangar och jag hade slang här bredvid näsan. Jag minns inte så himla mycket. Men det här är en vlogg om hur jag har brutit benet och hur det egentligen har hänt. Och jag har ramlat och snarat mig. Och jag försökte stå på foten, men det var inte så lätt. Det var inte så lätt och ja, men då säger vi att vi ses på nästa lag och ta hand om er och sköt om er och ha en bra kväll. Ja, ha en bra kväll och så ses vi nästa